För nynazister, och den situationen vill man absolut inte ha här i staden. Och historikerna säger också att det är inte nödvändigt att öppna detta för att behandla denna period av landets historia. Det är många versioner då varför Martin försvann det brända liken. Och enligt senaste version ska dessa då ha transporterats till en då sovjetisk kaserngård i staden Magdeburg. Ett par timmars resa sydväst om Berlin, grävdes ner där på kaserngården, ska sen ha grävts upp. Perfekt. Men vi tillåter bara 50% kontor. Och det var väl bra då. För hade det blivit bara kontor, det är lönsamt förstås. Nu går ju folk hem och sen är det inte mycket mer. Alltså man ville få fram ett levande centrum. Så också ytterligare. Där in i gatan höger sida även en av stadens två musicalteatrar. Där borta finns också kasinot. Och ja, så fint hotell. Hyatt. Hotellet, femstjärnigt. Och här äger det rum också årligen de internationella filmfestspelen. Berlinale. Och då kommer ju kändisarna naturligtvis. Och då passar det ju med filmbus. Också att vi tar lite stopp där i ett område som passar. Ett par av bilderna, det har ju blivit speciellt kända. Det ska jag också passa på att visa på. Men alltså originalmur, men den var gråvit här. Och där bakom fanns vakttornen. Och där bakom flyter också floden Spree. Ja, nu står det en lastbil i vägen där. Kan jag inte visa på bilden. Och på andra sidan